Hej på er, jag vet inte om det här är en... Jag tror inte jag kan klassa det här som en vlogg, men en liten uppdatering. Som många av er vet så bor jag i Enköping, Sveriges närmsta stad. Men här i Mälardalen i alla fall ser det ut så här. Det är helt sjukt. Alltså, det snöar ju för fan dasslock. Det är ju sjukt alltså. Ja, vi är... Det är ju... Mitten av mars. Och det ser ut så här. Och jag lovar, det är inte dagarna innan jul.